Hallå! Hej! Idag ska vi på TPG börja det tredje avsnittet på servern. Och ja, som ni ser har jag byggt... Jag har byggt en railroad här. Ja. Men vilka kör vi med då? Okej, vi kör med grön, blå, orange och våra vän Skarabucken. Eller Fredrik. Och sen med, har vi till Nyes. Och med våra speciella gäst. Sofie Sennol. Wow! Så här är hon. Sofie Sennol, ni känner säkert till hennes kanal. Hon är i sten. Ja, hon är världens kändaste youtuber. Hon har på i åratal medan vi... Hon är jätteerfaren. Hon har nästan 100 videos. Och hon har typ, snart 3000 prenumeranter. Ja, och det är liksom... Jag tror faktiskt att Fredrik jagar mig, jag vet inte. Alltså det är verkligen en... Ja, jag jagar mig efterbaka. Kolla inte bakom det, jag gillar. Som ni ser, jag har inga saker för att... tre personer... Hennes välkända namn. Där hon bara spelar. Och, alltså jag kommer inte nämna några namn, men den här personen har dödat mig 10 gånger minst, så att... Ja. Grover, jag kan ge dig en kaka. Joel, den officiella ullsamlaren, var är du? Fredrik kanske ska bygga ett hus i det här avsnittet. Var är Grover? Och sen har Grover och alla andra börjat på en ny stat typ. Vart är mina saker, Joel? Vi kan kalla det New Grover City. Nej, det heter Mörby Centrum. Mörby Centrum. Det finns ingenting annat att göra. Grover, jag vet, det heter... Möt mig i vänskapsfontänen. Grover, ta ner mig. Jag måste äta. Kan någon ge mig mat? Ja, jag kan ge dig mat. Grover, möt mig i vänskapsfontänen. Okej, hörni, alla möts vid vänskapsfontänen. Jag behöver saker om Joel. Jag jobbar. Och jag ska göra den här för att Hector smalar inte, annars dödar jag. Den är här uppe. Fredrik, tack. Den här uppe. Upp på berget, Mörby Centrum. Var? Mörby Centrum. Där. Det är faktiskt du vet, där man åker upp. Okej, hörni. Vi möts vid vänskapsfontänen. Och här ska vi dricker ut av vattnet. Kan vi inte kalla det New Mörby Centrum? Så det låter lite... Hallå, jag vill åka dit. Min hunger är inte... Joel, kom. Okej, hörni. Nej, Grov. Fredrik. Hallå, jag vill åka dit ju. Här är New Mörby Centrum. Grover började bygga på det. Det heter faktiskt Mall of Scandinavia. Ja, just det. Mall of Scandinavia och allting. Ja. Vänta på mig! Men Joel då, han samlar bara en massa ull. Joel, vad gör du? Joel? Joel, du ska diska, inget annat. Hej Anneli. Joel, välkommen till The New Mall of Scandinavia. The New Mall of Scandinavia, fast den andra är också ganska... Du har mitt svärd, eller hur? Vid den här inspelningstiden. Jag är Sofie, svärd. Du har mitt svärd. Har jag? Okej, här är hur som helst New Mörby Centrum and Mall of Scandinavia. Det är nya, som sagt. Här är allting mycket modernare. Joel. Jag tror Joel försvann. Joel, är du en smy i samtalet? Ja. Joel. Kom igen, kom upp. Var är Joel? Jag sätter en bounty på Joel. Vem är det som gör det här nya ljudet? Kom då! Vi väntar på dig! Vem är det som har fel på micken? Eller typ äter sin mick som Grov säger? Jo, akta! Hörni, okej, om Joel inte kommer... Men seriöst, vem är det som gör de där extremt jobbiga ljuden, Grov? Men seriöst, hörni. Är det Sofie? Ja, men alltså jag måste ge det för att mina systrar eller mina syskon skriker på varandra och jag vill inte att de ska höra. Du får ta bort det där. Jag klipper aldrig
hör inte ens vad de säger. Scheisse, man leise. Joel! Om inte Joel kommer inom så kickar vi honom. Nej, då så kommer jag sätta en bounty på 10 diamanter. Oh, smisamtalet. På hans huvud. Ni måste ta med alla hans saker. Ge det till mig. Och sen kommer jag dela rättvist ut hans saker till er. Vi delar väl diamanter förresten? Joel! Även 10 diamanter. Joel, vi kommer kicka dig. Fredrik, där har grinningen och bounty hunter. Okej, jag tror han är in, men på riktigt. Han är inne. Okay, men... Han kanske spelar in själv. Ja, kanske han gör. Nej, men han är med i Skype-samtalet. Ah, ja. Ja, han kanske har sett på mycket av honom. Eller läst på djupt av. Och han kanske sitter, eller så är han medveten om det. Sitter och skrattar och sitter och vet vad. Eller hur? Joel, om du hör det här. Kommer vi kicka det? Vi kommer inte höra. Så kommer ni inte överleva länge. Sofie, som hem får du åka tillbaka nu bara. Nej, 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 nej. Och sen, klockan är 10. Hand, Anneli. Bara, nej, klockan är 10. Allvarligt, sluta. Alltså, grova, grova. Så bara skaka hand. Alltså, vad är problemet? Allvarligt. Du kan få alla dina saker tillbaka vart du nu är. Skrabban, kan du vara snäll och gå ut? Tack. Kom igen, ta dina saker. Kom på. Du var skojsig. Vart är du? Jag måste bara hitta Joel först, för han är en. Nu flyger vi längst upp på berget, tack vare dig. Sov du i min säng? Ja. Fredrik. Oh. Det här är high-tech. Men på riktigt, vart är Joel? Joel, döda fåren! Alla kossor. I min bur. Ja, Joel! I'm back in the house. Joel, dödar du kossor eller får från buren? Jag rakar lite får, jag skulle gå på toaletten. Jag rakade dina får. Nej, jag rakar lite får här. Okej, vänta! Du får inte döda mig, Anna. Ja, bra. Det är så mycket ull jag har. Det är så mycket... Okej, du vill inte nakna... ha dem, okej, okay, hej då. Det är så många nakna... Jag har sett. Nu ska vi spela in, eller? Ja, jag spelar in. Ja. Alltså, så här... alltså jag är nog förstörd för livet. Alltså, jag har satt så här typ 100 000 nakna fot. Klar! Joel. Okej, okay, jag vill gärna ha... Hej, du, jag har ett svärd också. Hörrni, jag bor med ett naket hår. Idag tidigare jag försöker få den att bli lite tjock. Med mina gyllene skor. Jag litar inte på det. Jag har inte så mycket. Ah, ja. Men... Nej, jag är inlåst. Men är precis... Jag litar inte på. Okej, som du vill. Vem då? Var är Joel då? Jag tänkte komplicerade things. Alltså, var är Joel? Han har försvunnit. Men alltså, jag är här och rockar får. Hallå, jag sa ju det. Men alltså, var är fåren? På andra sidan vänskapens fontän. Vänskapens fontän. Det kallas för Hector Swap. Alla byter sina personligheter. Inte, så om man tar tåget, säger vi. Och så fortsätter man över. Nej, alltså om man är som sådär... Men Hector sa att det var ett förbjudet område. Man står och läser skylten i... Hector, jag ska ge dig en sak. Om man står och läser skylten vid vänskapens fontän, så ska man gå rakt framåt. Med mina gyllene skor. Jo, Grover, seriöst. Alltså... Med mina gyll... Du får den hemsökta marken. Alla som är där, det är hemsökta. Jag tror att jag är där, ja. Oj. Jag tror att jag är där. Mina gyllene skor. Alltså, jag är helt sökt nu. Alltså, alla de här nakna fåren har gjort mig så här. Alltså, vi kommer för det. Gå inte till den hemsökta marken, nej. Hörrni, vattenfallet har gjort det hemsökt så här. Jaha, men jag har sett vattenfall här. Alltså. Det här historiska vattenfallet som inte alls är konstigt gjort. Hej Fredde. Som inte alls är konstigt. Ola. Som ni inte såg i förra videon. Kan jag få ull? Vänta, jag behöver all attention. Så mycket jag kan få.
Hörrni, vad nu ska ni? Jag göra en ge tillbaka mina saker! Jag har tre stacks, alltså. Ge mina stacks, Mitra! Ge mina stacks, Mitra! Joel, jag håller på att bygga staden. Lovar att inte döda mig, lovar att inte döda mig. Ja, men du får ge tillbaka dem. Hörrni, det här är den farliga delen av New Mary Centrum. Känner, Hörrni, vi måste gå bort från den här hemsökta marken. Jag slog faktiskt inte det, Joel. Jag gjorde faktiskt inte det, jag lovar. Jag tänker inte vara en sekund till på den här hemsökta marken. Alltså, kolla på alla nakna får. Jag vet, den är hemsökt. Hade du förväntat dig, Joel? Nej, Joel, kan jag få lite ull? Alltså, sådär, det kostar pengar. All fisk. Okej, hur mycket? Det kostar röd färg. Röd färg? Jag har ganska jättemycket röd färg, men... Ja, jag blir vän, vet. Hur mycket behöver du? Joel, okej, nu ska vi döda alla. En röd färg för två. Aj! Döda inte får den. Jag behöver raka dem. Hörni, ni vet på andra sidan berget liksom. Om man fortsätter typ, på andra sidan, liksom över den här lilla passet här. Där är det också väldigt, väldigt hemsökt. Där får man absolut inte gå. Jag har redan varit där. Jag har också säkert typ såhär, lagt lite crafting tables och sånt. Det sägs att indianerna som är där innan just oss. Just indianerna, ja, men jag kommer ihåg att jag rakade Sven där häromdagen. Alltså Sven fåret. Sven. Ja. Sydamerikanska indianer. Jag har inte hört talas om. Alltså jag har inte hört från någon som dess. Alltså. Hörni. Han typ såhär. Var är vi? Hörni. Har ni inte hört om de sydamerikanska indianerna som bodde på de här markerna förut? De bodde sen skit där ni är nu. Och sen kom spanjorerna och dödade allihop. Det är det som kallas hemsökta marken. Vad sa du att de bodde? Var är ni? De är på den hemsökta marken och inte jag dog där, jag dog här, där. Jag sa att det var hemsökt, Robert. Tror du mig nu? Hallå, varför var det så hemsökt för dig? Tror du mig nu, Grover? Den är hemsökt. Sanna mina ord. Det är ingen som kommer därifrån levande. Sanna mina ord. Ja, hallå, Hector. För ni är ingen på 50 år har kommit därifrån levande. Förutom jag då, alltså. Ja. Grover, Joel, strunt i dig. Jag skojar bara. Jag dog faktiskt när jag kom hem. Alltså, jag vill komma upp till er. Jag ska bränna skogen. Ingen får komma tillbaka igen. Nej, bränn ingen skog. Ingen har bränt den. Får du hemsökta marken? Alltså, ja, det är ju. Den nej, det brinner överallt. Nej, inte mörk. Nej, gubbetog. Nej, vad är det här? Hallå, allvarligt. Gubbetog. Jag skulle bara döda fåret. Ja, bra, Grover. Bränn upp marken. Som jag behöver spanjorerna gjorde. Gör det. Nej, Grover, jag behöver deras ull. Annars så gör de inte, annars funkar de inte längre. Grover, bra. Bra att du bränner. Vi måste bränna mer. Det är därför jag vill ha mat. Jag orkar inte lägga dem i. Jag gör ett helt litet stil. Istället. Får det heliga djur. Den här dagen kommer bli känd som brännardagen nummer två. Förra brännardagen. Snälla, kan du spara? Döden tar den. Det är dags för brännardag. Bränn alla. Nej, jag kommer dö. Bränn allt levande i den här marken. Den här dagen kommer bli känd som brännardagen. Grubbe, jag dödar inte. Grubbe. Bränn allt levande i de här markerna. Det saker finns kvar där de fanns. Hörrni, bränn allt levande. Hjälp, jag brinner. Du ska... Alltså. Vad är det du gör, Hector? Jag brinner. Jag bränner upp marken. Jag behöver ju ull. Ledsen, Joel. Den här marken kommer bli uppbränd snart. Det här är ju ullstället liksom. Ullplacet. Joel, vi får hemsökta marker. Du vill inte vara där. Fåren vill vara här. De vill att vara här. Ja. Vad? De fångrade. Se, hörni. Fåren går in i elden. Fredde, ville du ha ull? Fåren går in i elden och dör. Så låter det som bra saker. Enligt mig borde vi bränt ner den här marken för länge sedan. Ser ni? Kycklingar dör. En ull för en... Kycklingar springer. Två diamanter och så får en. A beautiful day outside. Det låter rätt så. Allting dör på den här marken. Vi skulle aldrig gått hit. Men det finns fett mycket får. Jag har typ 5 stacks med ull. Jag vet. Fast hörni, bränt ner allt levande här.
Va, men då måste vi ju bränna ner Hector. Nej, inte mig. Jag är ett spöke, så ni behöver inte bränna ner mig. Ja, ni ser ni. Fåren brinner här. De trivs inte här. Det är bäst att vi vallar iväg dem. Ja, det är bäst att vi dödar dem. Ja. Ser ni, hörni? De dör. De dör, undrar varför. Kanske för att det brinner, men... Hörni, ser ni? Alla får håller på att dö. Ingen trivs. Hur ska jag få ull då? Jag kommer inte få någon ull. Hur ska jag klara mig? Ser ni, hörni? Den här marken är farlig. Hector, jo, det är lugnt. Jag kan få egen ull. Nej, bara jag kan få ull. Jag visste att det här skulle betyda olycka. Hallå, Anna! Och gå till de gamla indianernas bränna marker. Jag glömde bort att spela in. Jag spelar inte in. Men okej, men vi är i det hemsökta landet. Ja, brända markerna. Kolla på Hectors video. Vi kommer inte. Det är bara... Jag är mitt i öknen. Jag är här för att hitta er. Åh oh, nej. Eller jo, jag menar. Åh nej. Du har kommit rätt. Det är ett fel att ni inte har gett någon fakta. Okej, okay, jag kommer sluta nu för jag är för lasen. Okej, vi ger ingen fakta. Okej, vi kan ge dig fakta, men... Inte och kolla, inte. Alltså... Visste du att indianerna dog här för 3 miljarder år sedan? Hippie. Hector. Det är allvarligt, men hunger är helt slut. Kolla. Jag har jättemycket mat, jag kan ge er mat. Här bor du. Ja, men jag är mitt i öknen. Du bor i vattnet, du är blund. Du blå? Ja. Nej, du bor i vatten. Och här bor jag. Jag bor i lavan. Och på gräset här. Lava! Lava. Alltså, var är ni? Bränn inte ner i mörkstekträskogen. Var den här skogen? Här, eller den här? Bränn. Men snälla, säg vad ni är. Var ligger hemsökta marken? Ser ni? Vänskap. Kycklingar och deras barn dör här. Nej. Du får inte. Jag behöver all ull som du får. All ull som du får är min. Va, nej. Jag vill också ull. Jag har ett stack med ull, Joel, så it's too late now. Hallå, hur ska jag... Då kommer inte jag få någon success. Joel, Business ska fejla. Alla är förlata för att köpa saker. Folk bara gör det. Okej, Fredrik, du får ull. Bara om jag får din ull. Vi kör en liten trade. Hur mycket har du? Okej, hur mycket ull får jag? 3 strax. Åh, sorry. Nej, jag skojar. Aldrig i livet. Min ull. Alltså, jag tror att jag vill bygga på den här sätten. Den verkar väldigt fin. Vart är du, Joel? Kom ner hit till den hemsökta allting... världen. Alltså, ni har dött allting. Frida, du har lite mat. Hörrni, ser ni? Där är hemsökta marken. Jag vill byta. Hörrni, kolla. Hector, jag behöver flint och stil. Hector bränner ner alla får. Ja, men hörni, det är bäst. Den här marken är hemsökt. Jag behöver allt levande. Jag använder ett nytt texturepack och jag hoppar ner i lavan för jag trodde att det var mark. Nej, jag har massa diamanter på mig. Jag har typ alla diamanter på mig. Hoppade du ner i lavan? Gud, Fredrik. Ja, för jag trodde... Nej, där. Vart är du? Nej, Fredrik, jag ser vart du är. Nej, jag sa ju att de här markerna var hemsökta. Jag sa ju det hela tiden. Jag hittade all vår diamond. Jag hade typ 20 diamond. Varför vill ingen hjälpa mig? Ledsen Sofie, men det här är hemsökta marker. Vi ska bara bränna ner och sticka. Ja. Men vadå, jag försökte leta typ en kvart efter er. Ni svarade inte heller när jag frågade. Jaha, okej. Okay. Sofie, var är du? Vi är så taskiga. Ja. Det här är ju hemsökta marker, så därför kunde vi inte försvara. Men Sofie, vi är ledsna, men vi ville försvara dig. Det här är hemsökta. Jag har inte ens en hel sån där kyckling kvar på hungen. Är det snart klar? Åh. Okej. Okay. Du, ät blommor. Är det klar då? Ät blommor. Okej, hörni. Nu har nästan allt brunnit ner på den här hemska... På de här hemska markerna. Och över bara grillat på. Kan vi klippa bort den nu? Nu är jag död. Nu dör jag. Dog du? Fick sluta. Men gå till vänskapsrum. Ja, det är helt... Ge mig fler! Joel dödar alla fåren. Hörrni, vi går till vänskapsfontänen. Och försöker få bort... Om inte jag ska få någon ull så ska inte någon få någon ull. Hörrni, nu när vi har bränt ner här
Och Jocke, kan Joel, du kan få all min ull. Kan vi ta TPA någonting? Hörrni, vi måste döda, bada. Jag är inget får, jag är inget får, jag är inget får. Ja, men jag jagade där får. Vi måste döda fåren. Nej, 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 jag dör. Alla duschar i vänskapens fontän. Där får vi av oss alla onda andan. Sluta slå mig, Joel. Okej. Åh, vad får jag, seriöst? Nej, va? Vad fick du? Jag fick inte så mycket, Fredrik. Men jag hade inte mycket. Okej, ja. Jag fick inte så mycket, Fredrik. Det är jätte... Men då är det på att mörkna nu. Nej, det gör det inte. Nej. Det är jätteljus hos oss. Idag för oss. Det är jättemärkligt när jag ser ingenting. Det ser mörkt ut. Alltså, beautiful day. Alltså, jag behöver hjälp av dig. Fattar ni? Jag vill inte vill hjälpa mig. Sofie, vart är du? Gå till byn. Ge mig din flinten studio. Vet du ens vart byn är, Sofie? Jag tror jag hittat något hem av något slag. Ge mig flinten studio. Hon heter The Village. Hon heter The Village. Vet jag. Har du hittat ett village? Nej, det var inget. Det var bara en sandstad. Nej! Svampskogen brinner! Ja, den är ju jättenära oss. Va? Men grover, vi skulle... Hörrni, då blir vi hemsökta ännu mer. Jag sa att vi skulle... Hörrni, jag tog bort men elden. Tänk på mig då! Okej, vi tänker. Vi har att göra med onda andar. Det är inget vi bestämmer över. Joel, vad är du? Jag behöver din hjälp. Tack, visst. Jag behöver färg, jag behöver röd färg. Okej, hörni. Vi går till vänskaps... Okej, Sofie, var är du någonstans? Vi går till vänskapsfontänen istället. Okay. Sofie, var är du Sofie? Jag hjälper dig. Var är jag här? Ja. Var är ni då? Är du i stan? Vänskapsfontänen. Var är vänskapsfontänen då? Är du i nya Mörby centrum? Var ligger det? Jag spelar inte in, by the way. Ja, jag vet. Jag gjorde bara det i 10 minuter, 12 minuter. Men hallå, jag åker ner härifrån. Nej, gör inte det. Kom då. Alla möter vi bara på stjärnen. Jag måste komma upp. Simma. Det är dags för det årliga mötet. Eller dagliga. Jag hittar inte er här. Vi har blivit tämsta. Inte hos mig. Jag ser det. Ser du mig? Hallå. Känner du det? Men vad gör du allvarligt? Men jag tror du sa att du inte såg oss. Jag vet inte om du kunde känna. Var är Joel? Joel! Vi ska mötas här. Alla går till vänskapens fontän i nya Mörby centrum. Jag är ledsen, Maja. Men jag måste ta din nödull. Ripp Maja igen. Rest in peace, Maja. Dog du, Sofie? Ja, för man dödade mig. Det var någon som började på G och slutade på Rover. Det var faktiskt inte jag. Rover. Ja, bra hörni. Skogen står i lågor. Det är jag glad över. Mm-hmm. Nu har det sista av de hemsökta markerna försvunnit, tror jag. Men hallå, var är ni då? Vi ska ju mötas. Sofie, jag är här. Gå aldrig ner för det här berget på den här sidan. Där ligger de onda andarna. Men allvarligt, sluta ni. Ja, jag här är lite potatis om du är hungrig eller vad. Titta på mina gyllene skor. Jag hittar en by. Har du hittat en by? Var är du? Jag hittar en blacksmith. Vilka koordinater? Minus 440. Nej, nu har jag redan varit här. Ja, var är den byn jag hittade? Ja. Okay. Jag känner att jag vill bygga ett nytt. Jag med. Snälla någon, kan någon hjälpa mig eller? Mm. Ni bara lämnar mig hela tiden. Sofie, vem har tagit en minecart från mig? Jag vet inte hur, men den bara försvann. Jag har ingen minecart. Det kanske var jag som tog den från mig själv. Vad hade det varit? Det finns en mördarkanin. Den röda ögon. Jag mördar den. Vart är du, Joel? Är du hemma hos dig? Okej, hörni. Vänta, gör ni det? Ska vi bygga nya hus, hörni, i nya Mörby centrum? Nej! Det är City. Nya Mörby City. Men hallå, vad är ni? Okej, jag kommer. Okej, hörni.
mötas i nya Mörby City. Ska vi mötas vid ett vänskapsfontän? Ja, och där kan vi börja lite planera var våra hus ska ligga. I nya Mörby City, vet ni. Ja, okej, ja. Ja, hon behövde gå. Oj, förlåt. Jag sa inte förlåt. Jag sa inte hejdå. Ja. Jag menar alltså, kändes lite sådär. Tack. Nemas problemas. Nemas problemas. Alltså det är typ ingen som vet vad nemas problemas betyder. Bara, vad betyder det? Alla vet det. Vänta, jag är bara så känd. Jag får ett samtal nu, vänta. Jag lovar, det är så ett samtal från hans mamma som ska gå och lägga sig. Ja. Hej då. Nej, förlåt, det var bara den där stalker som ringde mig och med. Ja, det var det. Jag lovar. Normal things. Everyday things. Ah, ja. Hörrni? Jag hittade i nästa avsnitt kommer jag börja bygga på New Mörby City eller centrum, jag vet inte. Ja, ja. Eller jag kommer börja bygga ett nytt hus kanske eller någonting. Men vi ses nästa avsnitt. Hejdå. Ni tyckte att det var kul, jag tyckte att det var kul, alla tyckte att det var kul, så kolla på nästa avsnitt och alla andra. Hejdå.